Välkomna till Linnéuniversitetet. Jag heter Johan Leitet och är programansvarig för webbprogrammerarutbildningen, som är en av våra utbildningar som ett gäng av er kommer att gå. Vi har ju ett antal utbildningar till här. Datavetenskapligt påbyggnadsår kan finnas några här om man inte har läst vid Linnéuniversitetet tidigare, speciellt på distans kanske, så är man med på den här, även om man då kanske kommer att börja sitt tredje år här hos oss. Vi har interaktionsdesigners. Vi kör lite hand upp här på er som är i publiken. Interaktionsdesigners, har vi några interaktionsdesigners? Ja, där har vi. Vi har utveckling och drift av mjukvarusystem. Ni sitter där. Ja. Och sen har vi webbprogrammerarna. Ni sitter där. Mm. Det här ser inte ni på distans, för det är så här nämligen. Ni ser att det står en kamera där. Och det är ju som så att samtliga utbildningar som ni ser här går både på campus här i Kalmar, men också som distansutbildning. Så vi har väldigt många studenter som är med oss i kameran, förhoppningsvis. Och jag säger hej till er också. Från de här utbildningarna. Och det kan jag säga direkt, det kan vara bra för er att veta. Läser ni någon av de här utbildningarna, så kommer just kameran att vara ett liksom ständigt återkommande fenomen. Ni kommer att ha kameror i salar och sådär som spelar in och streamar. I det här fallet så kör vi på YouTube, i andra fall kan det vara internt också. Men det kommer att streamas de här föreläsningarna som ni går på. Det kan vara bra för er att veta att kameran är där, och vill ni inte synas utåt så får ni liksom scouta lite var den här kameran står någonstans och helt enkelt snyggt gå runt den, så att ni inte hamnar i bild om ni inte vill det. Det där kommer säkert Morgan senare och kanske nämna igen, och jag och Jakob kommer att prata om det också senare här eftermiddag. Eller förmiddag ska jag säga. Vad jag tänkte att vi ska göra här nu, det är att när man kommer som ny student så är det väldigt, väldigt mycket att hålla rätt på. Därför kommer vi att köra lite så här allmän information här idag för er allihopa på de här IT-utbildningarna. För det är som så, ni läser samtliga en IT-utbildning inom datavetenskap eller informatik hos oss i Kalmar. Och då har vi lite speciella, liksom, ni kommer att märka att ni läser på ungefär samma sätt i många fall. Vi har samma kontaktpersoner och så vidare. Så då samlar vi ihop alla er studenter nu, så kör vi den här allmänna informationen här någon timma. Senare i förmiddag så kommer vi gå över och köra lite mer programspecifika introduktioner som rör programmen specifikt. Då gör vi faktiskt som så att utveckling och drift av mjukvarusystem och webbprogrammerare, vi slår ihop era introduktioner så vi kommer samlas tillsammans. För de två utbildningarna är väldigt lika i upplägget. Sen kommer Morgan att köra interaktionsdesign, och jag tror Jesper Andersson kommer att prata med er som läser datavetenskapligt påbyggnadsår. Eftersom det är mycket nytt idag, det kan vara svårt att veta var man ska ta sig iväg och käka lunch och sådär, så bjuder vi på lunch tillsammans med Spik som hjälper till att anordna det här. Så att ni får lite, jag misstänker att det är någon form av pastasallad till lunch, så att ni slipper bege er iväg. Det kanske blir en lite kortare lunch också än normalt, eftersom vi så mycket information vi ska trycka in. Så lunch blir där någon gång runt 12-snåret, lite beroende på. Och sen fortsätter vi med lite kursintroduktioner på eftermiddagen, de första kurserna som ni kommer att läsa beroende på program. Så det är egentligen schemat för dagen. Ganska mycket information. Bra att veta är att informationen spelas in så att det går att ta del av det här i efterhand också. Men ni får ju jättegärna anteckna såklart om det är något som är oklart. Har ni några frågor så är det bara liksom att avbryta mig, eller räcka upp handen i alla fall, så kan ni få ordet. Jakob kommer att se till här att kommer det frågor på distans så kommer han att fånga upp dem, så kommer jag att svara på dem också. Så har ni frågor på distans så kan ni skriva i YouTube-chatten, så fångar vi upp dem. Linnéuniversitetet är ju ett relativt nytt eller ungt universitet, även om det har anor långt bak i tiden. Ni ser ju att det står Kalmar och det står Växjö under den här logotypen. Och det är som så att 2010 så gick Växjö och Kalmar ihop. Växjö universitet och högskolan i Kalmar gick tillsammans och bildade Linnéuniversitetet. Så därför finns vi idag på
på de här två orterna. Eller ja, det är egentligen fler orter. Vi har lite så här antenner ute i lite mindre orter också. Men huvudorterna är Kalmar och Växjö. Det betyder också att ni är inte bara en del av Kalmars IT-studenter, utan det finns ju lika många IT-studenter i Växjö som läser program med en kanske lite annan profil, men med en del överlappande kurser. Och det här kommer ni att märka, för att i vissa kurser kommer ni att ha lärare som kommer in från Växjö och undervisar er här. Det kan till och med vara som så att ni samläser kurser tillsammans med Växjö-studenter. Då kan det vara som så att läraren ena dagen är och håller en föreläsning i Växjö och streamar den så att ni kan titta på den i Kalmar. Eller tvärtom, dagen efter att läraren kommer till Kalmar och så streamas det här till Växjö. Så att ni kommer nog märka av det där ganska mycket då, att det är ett universitet som finns på två orter. Men det börjar vi få rätt bra snurr på, och tekniken hänger med oss bättre och bättre för varje dag som går, så att jag tror att ni kommer att uppleva det där som att det kommer att funka ganska så bra. Hand upp, hur många har skaffat datorkonto? Oj, det var fel fråga. Hand ner. Hur många har inte skaffat datorkonto? Okej, det är några stycken. Det här blir ju på något sätt er livlina. När ni läser på IT-utbildningarna så är datorkontot liksom, det är startpunkten nummer ett. Det är det ni behöver för att få tillgång till egentligen hela miljön som ni kommer att jobba i här framöver. Så skaffa datorkonto. Ni hittar, hoppas att den länken stämmer. Det bara slog mig nu att de kan ha ändrat den. Men på lnu.se så hittar ni ganska så lätt till det här med ny student. Och där finns instruktioner för hur man skaffar datorkonto. Det var säkert flera av er som var ganska tidigt ute, eftersom jag och Jakob i alla fall har tryckt ganska hårt på det här i våra välkomstbrev att ni ska skaffa. Nu visade det sig att det gick först att skaffa det här den 8 augusti. Men så var ni väldigt tidiga ute och inte lyckades, så försök nu igen så ska det gå bra. Det behövs för att komma åt hela laborationsmiljöer, kurswebbplatser där ni hittar informationen kring kurserna. För att komma åt er mail. Ni får ju en mail kopplad till det här datorkontot. Jag utgår ifrån att alla har egna mailkonton. Det som kan vara bra med att använda skolans e-postadress när ni gör inlämningar och sådana här saker, det är att då har ni en ganska, det finns liksom loggar på när saker och ting skickades, om saker inte kommer fram i tid och sådär. Kör ni på era egna mailkonton för den typen av mail, så kan det ju vara lite sådär att någonting fastnar. Och det kan vara svårt att reda ut varför det har fastnat om det inte har kommit in i tid. Så att min rekommendation är väl att ska ni skicka in någonting via mail, gör det via era mailkonton som ni har fått hos oss. Och de där är väl kopplade fortfarande, tror jag, Jakob, nu tittar på dig, men de är väl fortfarande kopplade till Gmail, tror jag, så att det är väl Gmail man som är leverantören av den mailtjänsten. Kursregistrering är någonting jag kommer återkomma till också, som är någonting ni måste göra. Det egentligen, jag kommer inte köra något upprop här där ni får räcka upp handen att ni är närvarande eller något sånt där, utan det där gör ni själv, och det är det vi kallar kursregistrering och terminsregistrering. Det kommer hända ganska mycket på den fronten under hösten. Nu har jag haft semester här i 7 veckor och är helt snurrig och sett att det har kommit in massa papper på mitt skrivbord om kursregistreringar. Så att Katrin kommer att presentera snart, och då får du säga någonting om det kanske. Tack. För er som läser på campus, det här med datorkonto, det är ju jätteviktigt både på distans och på campus såklart. För er på campus, det här behöver inte ni på distans kanske lyssna så mycket på, men för er på campus är det också viktigt att ni har passerkort. Ni kommer ju se när vi tittar på lokalerna här senare att vi har lokaler där vi uppmanar er att sitta och arbeta med arbetsplatser som ni kommer åt. Då får ni också den här fördelen av att ni får en gemenskap och kan sitta och fråga varandra och sådär istället för att sitta hemma. Det brukar vara som så att man ofta vill komma åt de här rummen, inte bara kanske dagtid utan även kvällstid och nattetid och tidig morgon och så vidare. Och många av de här lokalerna är också låsta dygnet runt. Då behöver ni ett passerkort. Och de här passerkorten, de är lite så halvbökiga att få tag i. Man måste bege sig till en annan byggnad som heter Västergård för att få tag i de där passerkorten. Japp. Jaha, okej. Okej, så att fotoautomaten kanske inte står på Västergård, men den kan vara tillbaka nu. Precis. Ja, jag bara upprepar så att de här på distans.
Ja, då antar jag att om ni kommer till Västergård och det inte är en fotoapparat, så hoppas jag att det står någon hänvisning där vart man ska vända sig. För det. Vad sa du? Ja, den har varit på Sjöfartshögskolan. I så fall så är det nere i hamnen. Så då får ni ge ner till hamnen. Ni ser säkert det här nybygget som finns där nere. Där ska ni inte försöka be er in. Men det finns en liten öppen del som vi har där nere i hamnen. Där kan den i så fall vara. Men vi hoppas att den är tillbaka på Västergård helt enkelt. Det skulle vara så mycket enklare. Västergård ligger borta vid simhallen och ishockeyhallen och så vidare och sporthallarna. Eventuellt ni som har varit med på kanske Spiks introduktion har säkert gått förbi eller fått det där utpekat på något sätt. Annars får ni försöka be er mot, liksom, mot simhallen helt enkelt, så kommer ni att hitta Västergård. Och vill ni, liksom, är ni, det bästa är nästan att ni samlar ihop er ett gäng och bara bestämmer, nu går vi dit och fixar de här passerkorten, eller så tar ni hjälp av någon i röd overall som kan liksom guida er och visa er och hjälpa er med det där. Men passerkorten, försök fixa det så fort som möjligt, för det gör att ni slipper det här och stå och knacka och bli insläppt av någon annan student och sådär när föreläsningen drar igång, utan då har ni ett kort och så kan ni bara dutta det och så kommer ni in i alla salar ni har rättighet till, för det är ett gäng. Ja, just det. Det här ska jag också informera samtliga om, och det är det här med brandskydd. Det finns ett brandlarm såklart i de här lokalerna som har en förmåga att testas flera gånger om året. Men man vet ju inte om det testas, så givetvis så fort det där börjar ringa så är det bara att ja, man bör kanske försöka hinna kommitta sin kod. Men sen kan man bege sig ut så fort som möjligt, lämna dator och är det jättekallt, försök ta med jacka och sen ut utanför. Det kommer att finnas vakter som går runt och ser till att alla kommer ut och så här. Så att ni ska inte försöka sitta kvar, utan ut så fort som det bara går. Det finns en återsamlingsplats som jag tror jag kommer att visa vad den är i alla fall. Morgan kanske också kan peka ut den på sin information så att ni vet vad det är. Men det är på parkeringen utanför våra salar, så att man beger sig bara ut så finns det en återsamlingsplats där det brukar ge sig ganska så väl. Terminstider. Det här kan vålla viss förvirring ibland. Men vissa av er kommer direkt från gymnasiet och då är man ganska van vid det här med att man har höstlov och man har påsklov och man har ganska mycket lov. Vi jobbar ju inte riktigt med lov på det sättet på universitetet, utan det är mer som en arbetsplats. Vi har en semester kan man säga på sommaren. Då har ni, vad blir det, 10 veckor ungefär ledigt. Men utöver de 10 veckorna så går det sen i ett, så att indelat i 2 terminer. Och den första terminen den börjar idag och den pågår till den 14 januari, så att den går över jul och nyår också. Och det betyder ju också att det finns inget juluppehåll eller sådär, utan undervisningen pågår som vanligt även över jul och nyår. I praktiken dock så brukar alla lärare också vilja fira lite jul, så att det är kanske ganska ovanligt att man lägger föreläsningar och sådär i mellandagarna, utan ofta så handlar det om att då har vi kommit in så långt i kurserna att ni har någon självständig uppgift som ni jobbar med, så att i ett par dagar innan jul där brukar man kunna bege sig hem och sen stanna hemma över jul och nyår, och sen kommer man tillbaka efter nyår och fortsätter då. Men det finns alltså inget officiellt lov, det finns ingen vecka som är ledig på något sätt, och det där hänger ju med att, eller hänger ihop med att ni får ett studiemedel också, eller många av er i alla fall får studiemedel för era studier, och då krävs det också att man är inskriven som student och faktiskt studerar under den tiden man får bidrag. Annars skulle man inte få pengar över jul och nyår. Ja. Datorkopplingen dog. Oh. Min koppling till datorn här. Då tar vi en liten undersökning på det. Jag startar om den helt enkelt. Är det bättre så?
tolka tystnaden som att det inte är så bra. Det funkar inte. Nu? Bra. Så. Men jag har hört hela tiden, va? Ja. De här terminerna som vi har, två stycken, är indelade i något vi kallar läsperioder. Det blir 4 läsperioder totalt, så varje termin är nästan klivd i mitten. Det är lite knepigt det där, för att den första läsperioden, den här som vi är inne i nu, den är 9 veckor. Nästa läsperiod är 11 veckor. Sen har vi 9 veckor och 11 veckor. Så att det är inte 10 plus 10. Och det finns någon sorts tanke med det där, tror jag. Jag har inte riktigt begripit den, men det handlar tydligen om det här med julen då, att eftersom julen infaller i den andra läsperioden så vill man ha den lite längre så att man ändå kan ta sig lite friheter över jul och nyår. Men det kommer ni inte att, ja, ni kommer att märka av det, men läsperioderna egentligen, det är bra att känna till det begreppet. För varje läsperiod är liksom som en läsenhet så här, som följer på en annan. Så att den första läsperioden nu så kommer samtliga ni att läsa, tror jag, var Morgan. Eller läser ni på helfart? Ni läser på helfart, okej. Okay. Interaktionsdesign, ni kommer att läsa en kurs under den första läsperioden på helfart. Alltså 100%, så att ni kommer bara ha en kurs den första perioden. Övriga kommer läsa 2 kurser parallellt under den första perioden på halvfart. Så att ni har hela tiden 2 kurser som går parallellt. Jag tycker det är, och det kommer interaktionsdesign också ha efter den här första perioden. Det är ganska så bra, upplever jag, för att tittar vi på programmering till exempel, som många av er kommer läsa, så är programmering ett ganska tungt ämne. Det är mycket att sätta sig in i. Då är det ganska skönt att ha ett annat ämne parallellt, så att man, när man har kört fast helt och hållet, så har man alltid möjligheten att byta och köra den parallella kursen ett tag, och sen kan man gå tillbaka till den kanske lite mer tyngre programmeringen. Så kör vi generellt sett rakt överlag. Sen det kan finnas vissa perioder där man läser på helfart, men det kommer ni att få reda på i så fall såklart. Och sen fortsätter vi. Det som kan vara bra att notera kanske redan nu, det är ju den här datumet, trots att det låter som att det är långt dit, men den 3/6, eftersom det är då sommaruppehållet infinner sig, så vill man planera med kanske sommarjobb eller åka hem eller göra någonting annat, så är det datumet bra att hålla koll på. Efter det datumet så är ni lite fria. Ja, jag ska inte gå in så jättemycket på det här, men vi jobbar ju med någonting som heter poäng, högskolepoäng. Och varje kurs som ni läser, normalt sett 7,5 högskolepoäng. Om ni inte läser på helfart en period som interaktionsdesign gör, då läser man på 15 högskolepoäng. Men totalt sett så varje läsperiod blir då 15 högskolepoäng, vilket gör att ett läsår är 60 högskolepoäng. Räknat i timmar så blir det där, som ni ser, att en kurs är ungefär 200 timmar. Inte riktigt exakt, men nästintill. Och jag tror jag nämnt det mesta där om jul och så vidare. Men tänk på det, alltså ni har inga höstlov, inga påsklov, utan där fortsätter vi som vanligt. Lördagsregistrering ska jag passa på att presentera Katrin då, Katrin Bramhag, som är vår administratör. Helt enkelt, så ni kommer säkert att träffa på Katrin en del. Den micken funkar. Hej, hej. Katrin Bramhag Svensson heter jag då. Utbildningsadministratör för data- och IT-utbildningarna i Kalmar. Jag kan hjälpa till med det mesta i studieadministrativa frågor. Man kan vända sig till mig, jag kan inte svara på allt. Men när det gäller registreringar och så vidare kan ni definitivt göra det. Ska vi reda ut det här med kursregistreringar? Ja, alltså vi har ett system i Kalmar, ett annat system i Växjö, och i slutet av den här terminen så kommer vi att få ett nytt stödsystem, vilket kommer att göra att vi kommer att jobba på samma sätt i Kalmar och Växjö. Jättebra, men det kommer att innebära lite förändringar för våra studenter som kommer att få söka sina kurser inför varje termin.
Det kommer komma jättemycket information, både via mail och på lnu.se. Så jag vill bara säga att ni behöver inte tänka så mycket på det här nu, men håll utkik och ta del av informationen som kommer, så ni inte missar att söka era kurser. Så man kan säga att det man gör nu, det är att nu måste ni själva registrera er på kurserna. Alltså egentligen göra det här uppropet, tala om att jag ville läsa den här kursen. Det är en sak att ni har sökt och kommit in, men vi vet av erfarenhet att det är inte alla som söker och blir antagna som också sen väljer att läsa kurserna. Så därför måste ni gå in och tala om att jag vill läsa kursen. Och det gör ni på den här adressen. Så går ni in och så klickar ni i de kurser ni vill läsa och så klickar ni bekräfta. Och då måste ni ha ett datorkonto. Så fungerar det nu. Och förmodligen nästa period också. Ja, själva registreringen till kurserna kommer att vara detsamma. Okay. Och det är ju veckan före kursstart och kursstartsveckan som registreringsperioden är öppen. Så de kurser som börjar andra halvan av terminen, så är det samma sak. Veckan före och kursstartsveckan. Så följer det hela tiden. Jag tror inte det kommer att bli några förändringar där. Så det måste ni hålla ordning på så ni inte missar perioden där. Yes. Okej. Jag kan säga det också förresten, att eftersom vi ska få det här nya stödsystemet så fungerar inte riktigt den här terminen som det har gjort innan, utan ni får upp alla kurser på hela terminen och kan registrera er på, vilket innebär att ni får 4 kurser. I vanliga fall så kommer andra halvan av terminens kurser för sig liksom. Men ni bara registrerar på de kurser som ni kan. Och om det är så att ni får fel kurser eller att det strular, så hör av er till mig. Antingen kom upp på mitt kontor. Ni kommer säkert gå förbi där eller skicka ett mejl. Bra. Toppen. Tack. Jag har en fråga. Det där med att registrera sig på terminen. Ja, det är programmet. Frågan gäller hur man registrerar sig både på termin och på kurser. Precis. Den här terminen så ska ni registrera er på er programtermin, alltså på programmet. Det kommer upp först och sen kommer kurserna efter det. Så kommer det förmodligen inte att vara till våren. Men vi vet inte exakt hur det kommer att se ut än. Men det är så här också, det kommer alltid att finnas specialfall, för vissa av er har läst vissa kurser redan och kanske börjat om, vissa vill tillgodoräkna sig kurser och sådär. Vi kommer att prata mer om det efter det här passet sen. Men skulle de där specialfallen uppstå och ni inte vet riktigt hur ni ska göra, så kan ni alltid vända er till Katrin. Absolut. Så ni vet. Men om det är som så att ni bara, jag ska läsa allt, jag är ny student, då är det bara att kryssa i för allting. Bara registrera er på allt som går att registrera sig på. Så brukar det lösa sig. Ja. Bra, tack. Välkomna. Just det. Och gör det här nu så fort som det bara går. Skaffa datorkontot, gå in och registrera er absolut senast denna veckan. Missar ni det denna veckan, ja, då får ni kontakta Katrin så får hon göra det manuellt. Men det är mycket lättare om ni gör det själva. Vi kommer inte heller åt några av våra resurser som ni behöver för många av de kurserna som börjar förrän ni har gjort det här. Så att det blir liksom lite extra viktigt att komma igång med det. Vi kommer trycka på det under dagen. Jag ska presentera lite personer, nyckelpersoner som kan vara bra att känna till. Jag heter som sagt Johan Leitet och jag är programansvarig för webbprogrammerarutbildningen. Sen har vi Morgan. Du kan nästan komma hit och visa dig bild så får de på distans se dig också. Om du vill, ja, du brukar inte vara sen på att säga några ord. Så jag fick inte kameran så ofta. Hej, Morgan Rudbrink. Hej, även ni på distans. Vi kommer ses betydligt mer under kommande året. Men också ganska snart då, efter rundvandring och så vidare som kommer näst. Sen har vi Jakob, du kan få sitta kvar där eller lyckas du med något konstigt och vända kameran? Nej, det gör du inte. Ja, precis. Jakob Lindehoff som är programansvarig för utveckling och drift av mjukvarusystem. Men vi kommer ju ha en separat introduktion här senare, så då får ni se Jakob där med. Ytterligare nyckelpersoner som inte kanske är här just nu, men vi har en dekan och det är egentligen kan man säga chefen över hela fakulteten för teknik, där data- och IT-utbildningarna är en del. Och det är Staffan Karius, som är, och det här kallas, eller den titeln är dekan. Ni kommer säkert att kanske stöta på Staffan i något sammanhang, förhoppningsvis när ni tar examen så småningom, brukar han vara med.
prefekt för datavetenskap, det kan man ju då säga är, om vi ska prata chefer, så är det chefen för datavetenskap eller den som leder den institutionen. Och datavetenskap, det är ni som läser webbprogrammerare och utveckling och drift av mjukvarusystem plus påbyggnadsutbildningen. Och det är Jesper Andersson som är här idag. Han kommer att prata med er som läser det datavetenskapliga påbyggnadsåret. Sen har vi prefekten på informatik. Och informatik är ju då ni som läser interaktionsdesign. Och det är Patrik Brandt. Han sitter också här i Kalmar. Jesper sitter i Växjö normalt sett, men brukar vara i Kalmar lite då och då. Om ni stöter på de här personerna så är det ju ofta att kanske om ni har någonting... något klagomål eller någonting som är av lite allvarligare grad, så kan det ju vara bra att känna till de här personerna. Oftast så brukar vi som programansvariga vara de som ni kommer att prata med om det är någonting. Och så kan vi ta det här vidare uppåt då. Men vill ni inte vända er till oss, så vet ni att de här nyckelpersonerna också finns. På administrativa sidan så har vi då Katrin som redan har presenterat sig. Vi har vår studievägledare Tina Karlsson. Vill du säga någonting nu, Tina? Vi kan ta det nu, så lägger jag på, så slipper de lyssna på mig så himla länge. Ska jag bara få upp din presentation lite snabbt? Ja, precis. Där. Ja, hej. Jag heter Tina Karlsson och jobbar då som studievägledare på hela den här fakulteten för teknik. Du kan få stå nära den där. Ja, det hörs lite bättre så här. Jag sitter i Växjö och har mitt kontor där. Jag är här i Kalmar en dag varannan vecka. Måndagar är jag här. Så att ni som då går på campus kan boka tid. Och om man har någonting att prata med mig om. Och komma upp till mitt kontor. Och ni går väl förbi det också sen, kan jag tänka mig? Eller? Ja, det är i alla fall nära receptionen där Katrin sitter. Distansstudenter kan ju som sagt vara när som helst mejla om man har frågor kring sin utbildning på olika sätt. Många gånger så hänvisar jag ju vidare då kanske till Katrin eller Johan eller vem det är som är programansvarig för ditt program. Men jag har ju lite mer specifika arbetsuppgifter också. Jag säger som Katrin att jag svarar ju väldigt mycket på... studentrelaterade frågor. Det är ju allt om registreringar, hur ska jag läsa, jag har inte fått upp kurserna hit och dit, jag har tidigare kurser med mig kanske från annan utbildning, hur gör jag då och så vidare. Så det, jag kanske vill ta uppehåll, studieuppehåll, något år eller någon termin. Hur påverkar det mina studier? Alla sådana här frågor kan man kontakta mig för att resonera om. Sedan så kontaktar jag oftast programansvarig också för att resonera vidare kring det. Det är inte alltid så att jag ser hela händelseförloppet, hur det kan påverka. Så det är alltid att man resonerar om det och programansvarig godkänner. Bor man i Växjö med omnejd så kan man ta sig till Växjö. Och då sitter jag i hus M. Det är ju rätt så stort område, så när man hoppar av bussarna kan man säga att det är huset som är närmast på vänster sida som heter M-huset. Annars så når man ju mig som sagt var lättast via mail tina.karlsson@lnu.se eller att man ringer mig, och det står ju där 0470 708897. Har man en liten större fråga som man vill diskutera så att man känner att man får tid avsatt, så boka gärna tid med mig. Det är det bästa. Ja, för många studenter går det som på räls. För andra händer det saker i livet som gör att man kanske är tvungen att göra uppehåll eller att man klarar inte sina kurser på olika sätt. Och då finns det ju lite... olika sätt man kan tackla detta, och det är väldigt individuellt hur det ser ut. Men individuella studieplaner är någonting som vi jobbar lite med, och det är att man liksom gör en egen planering hur du ska ta dina kurser som du eventuellt har missat. Så det är någonting man kan resonera om
hur man ska göra. Och här har vi också då Johan eller Morgan eller Jakob som är inblandade i detta med. Många studenter kanske sitter här nu, eller inte, hoppas jag inte så att det är så många, men en och annan kanske känner att jag har valt fel program. Vad ska jag göra? Ja, det är också någonting man kan resonera med mig om. Det är väl inte så i år att det går att byta till något annat program, för det är rätt så fullt på alla våra program i år faktiskt. Men man kan planera för framtiden på olika sätt. Sen finns det ju studenter som studerar här med någon form av funktionsnedsättning, och det finns ju faktiskt en hel del hjälp att få. Och jag vet inte, kan jag själv göra detta utan att jag bryter någonting här nu? Ja, om du ska bara gå in på länken. Ja. Kolla med. Ja. Vi ska se. Jag ska göra. En sida då som heter Knife. Så får jag navigera. Okej. Okay. Ja, en sida som heter Knife, och då går man in på vår hemsida, eller nu hemsida. Högra hörnet så söker man Knife. Och då kommer man upp till den här sidan. Här kan man då läsa om vilka möjligheter man har för att få någon hjälp om man har någon funktionsnedsättning. Framförallt så ska man ju också då söka och få det godkänt, vilket innebär då att man får ett beslut på att den här hjälpen behöver jag. Och det beslutet måste ni ju då spara och gärna visa eller prata med kursansvarig om att ni har det här behovet av de här hjälpmedlen. Gärna första dagarna vid kursintroduktionen. Så att ni inte kommer efter halva kurstiden och säger att jag behöver hjälp med detta. Då kan det vara svårt att göra någonting åt det. Bättre. Sen finns det då samordnare, 3 samordnare. 2 i Växjö och 1 i Kalmar. Så det är ju Dan i Kalmar som ni tar kontakt med i sådana fall. Och då kan man diskutera igenom sitt behov lite och se vad det är man kan få hjälp med. Gå gärna in och läs här vad som finns, ni som behöver det här stödet. Ja. Ja, just. Precis. Precis. Lite längst ner på den här sidan då så finns det också möjlighet att vara ett stöd för en kurskamrat eller en annan person som studerar, som ni kanske känner till eller inte behöver känna för den delen, men ni vill ändå vara ett stöd för någon. Och då kan man anmäla att man blir mentor. Och det kan till exempel vara att man lämnar ifrån sig sina anteckningar. Det finns personer som har lite svårare för att skriva, kanske har lite läs- och skrivsvårigheter. Och då kan man, känner man att då är bra på anteckna, så kan man då lämna ifrån sina anteckningar till den här studenten. Samtidigt så anmäler man sig att man vill detta, och då kan man få en liten ersättning för det också. Nu vet jag inte hur stor den är, vet du det? Jag säger att ersättningen är så att det täcker kurslitteratur. Ja, okej. Okay. Så det kan ju vara värt ibland. Och då upprepar jag det också så att vi hör där att ersättningen kan motsvara så att det täcker kurslitteratur ungefär. Ja, tack. Ja, sedan så tänkte jag på biblioteket som finns på LNU har ju också fantastiska resurser. Så jag vet inte, längst ner och, i min PowerPoint så har jag en länk till biblioteket med. Och här kan man då också gå in och läsa om rätt så mycket program som kan stödja ens studie. Här finns ju olika plattformar. Nu vet jag inte hur ni kommer jobba med det, i och med att ni ändå går till dataprogram så kanske ni har era egna system, men här finns ändå en hel del hjälp också som man kan få. Sedan så finns det ett jättebra avsnitt som heter Så lyckas du med dina studier. Där kan man också gå in och läsa om
vad man kan tänka på och så vidare. Sedan kommer det också finnas en seminarieserie för de som går på campus där man kan gå in här och anmäla sig till olika föreläsningar. Kommer du ta mer om det också eller? Bara de som ni har. Så här finns ju från biblioteket och studenthälsan också har olika föreläsningar. Och det kan handla om studieteknik, våga tala, man kan ha avslappning och så vidare. Så gå in och läs här vad som finns som ni kan ta del av. Mm. Sedan är det här med studier. Det är ju väldigt mycket kul nu i början på olika sätt och det gör ju ibland att man kommer lite ur fas med sina studier. Och för att inte komma för mycket ur fas så tror jag att det är väldigt bra att man är planerad. Att man helt enkelt planerar sina studier från första veckan. Johan sa ju här att man läser antingen 9 eller 11 veckor. Ta och dela upp de här veckorna varje vecka och dela in varje dag i nu har jag föreläsningar, nu ska jag sitta och plugga, den här timmen ska jag motionera, den här timmen ska jag gå på bio eller vad det nu kan vara. Så att ni har dag för dag så att ingenting blir missat. Det är så lätt att det slinker förbi en uppgift som ni ska göra och sen så har ni glömt den och sen kanske ni inte kan göra den i tid. Vilket gör att ni missar poäng. Var jättenoga med det här att logistera era studier. Annars är det lätt att ni vaknar upp efter 8 veckor. Och sen så, oj jag har tenta nästa vecka. Eller en inlämningsuppgift som är jättestor. Och sen så jobbar ni dygnet runt. Och sen funkar det kanske inte ändå. Jag vet inte, ni som har studerat något år, vad ni säger om detta. Håller ni med om att det är en bra teknik? Ja, jättebra. Både och. Ja. Nej, men jag ser detta problemet rätt så ofta att studenter faktiskt kommer efter och sen nej, jag vet inte vad som hände. Jag klarar inte mina studier. Nej, hur mycket tid har du lagt på dina studier? Ja, några 2 timmar. Ja, när då? Ja, lite då och då. Det handlar om 8 timmar varje dag. Håll det måttet så kommer det säkert gå galant för er. Sedan är det lite andra sådana här basfunktioner som måste fungera också. Och det är ju framförallt att man måste sova. Man måste ha mat. Och man måste motionera. Och man måste ha frisk luft. Se till att ni får in detta ordentligt i er vardag på ett bra sätt. Det blir alltid lite sådana här pekpinnar de här dagarna. Men framförallt så kommer ni få 3 fantastiska år med många nya bekantskaper och framförallt ny kunskap. Ta del av detta. Då tackar jag för mig. Mm. Tack Tina. Jag vill verkligen knyta an lite till det här som Tina sa. Om jag ska säga något som är viktigt på hela dagen så är det väl det här då. Och det är att många av er kommer från gymnasiet. Ni märkte när ni började på gymnasiet att det var en liten upptrappning från kanske grundskolan. Att man fick ta lite mer ansvar själv för sin studiesituation. Nu när ni kommer upp på universitetsnivå så är det ni som äger era egna studier. Det är ingen annan som kommer att göra jobbet åt det. Det är ingen som kommer att planera åt det. Ni äger helt och hållet er studiesituation själv. Och det är ni som måste göra det här. Vi som är lärare, vi kommer inte att på något sätt servera er eller gå och fråga varför ni ligger efter. Utan det är ni själva som måste ta det ansvaret och ligger man efter så är det ni som måste söka hjälpen. Det kan vara en ganska stor omställning för många. Så jag vill att ni redan liksom
under hela den här dagen så försöker ni tänka att det här är liksom ert arbete nu. Det är ni som ska ta det här ansvaret. Ni är nya på jobbet och nu gäller det att liksom ta ansvar och ta ansvar för sina egna studier, för det är ingen annan som kommer att göra det. Vi ser tyvärr att många halkar av i början, för att man är helt enkelt inte beredd på det här. Man är inte förberedd på att ta tag i studierna på ett bra sätt. Så ta till er att det är ni som måste göra det här. Och behöver ni hjälp så finns det jättemycket resurser att få, men ni måste ta steget och fråga om den här hjälpen i så fall. Vi kommer komma in lite mer på det här senare. Ja, vad sa du? Nej? Ja, vi har bild. Ja, det fanns några till här. Vi har IT-tekniker också som finns på plats, Stefan och Staffan. De sitter längst bort i vår korridor om det skulle vara som så att det är något strul med till exempel monitorer eller tangentbord eller någonting i salarna, så kan ni alltid gå och prata med dem om det skulle vara något. Men ja, det där kommer ni att få reda på fler gånger. Tina pratade också om det här med studera med funktionshinder, så jag ska inte säga så mycket mer om det, mer än att det finns hjälp. Om vi tittar på våra studier så, eller de studenter som läser hos oss, så just anteckningshjälp och sådär, det finns den möjligheten, men ofta så är det ju som ni har märkt att vi spelar in allting, vi streamar allting, så allt material finns tillgängligt. Man kan gå in och titta på det igen, man kan köra materialet på långsam hastighet och sådär, så att vårt material är ganska tillgängligt för de flesta. Det som, när jag har varit och pratat med mentorer och studenter som behöver hjälp, så har det ofta rört sig om det här med planeringen, de här bitarna. Hur planerar jag mina studier? Och det är där som ni som mentorer, om man vill vara mentor, också kan hjälpa till då, att strukturera någon annan student, hjälpa till med den här självständiga delen av studierna. Ja, bara bra att veta. Den här byggnaden som vi befinner oss i nu heter Kalmar Nyckel. Det byggdes på 70-talet. Det var Televerket som tog fram de här byggnaderna för att man höll på att digitalisera sig och bygga AXE-stationer och annat för telefonin. Och då hade man utbildningar helt enkelt inom den här nyare tekniken här ute i Kalmar. Det består av, som ni ser, två stycken cirklar, där vi befinner oss i den lilla cirkeln just nu, men det är inte normalt att vi är i den här salen. Det här är enda gången troligtvis ni kommer att vara här, bara för att det här är den största salen som finns här ute. När vi sen går ner och kör i klasser istället, så kommer vi att vara i våra lokaler som finns i den bortre ändan av den stora delen, och vi kommer gå bort här sen och titta. Ni har säkert hittat till den här studentingången som finns. Ni ser den på bilden där nere. Bra att veta är att vi kommer inte att vara här. Ni är ju de första studenter kanske då som inte kommer att genomföra hela er studietid här, utan kommer att flytta in i universitetets nya lokaler. Planerad inflytt, senaste datum jag har hört, är julen 2018, alltså om 1,5 år. Då kommer flyttlasset att gå. Kan bli försenat, kan bli... Ja, blir det något så är det nog försenat i så fall. Men inte så mycket. Förhoppningsvis. Där har vi fått IT-utbildningarna har fått ett helt eget våningsplan där vi har byggt upp salar på ett sätt som passar vår utbildning och som jag tror kommer att bli ganska tilltalande att studera i helt enkelt. Jag tror det kommer att vara roligt att vara i de salarna, och det är lite vårt mål med den här flytten. Inte för att det är jättetråkigt här, men här har vi ändå anpassat befintliga lokaler efter våra behov. Här har vi fått bygga helt nya lokaler. Så flyttlasset går som sagt om 1,5 år. Det här blir nere i hamnen, och det ser ni ju om ni åker ner till Kalmar, till hamnen där, så ser ni att det byggs jättemycket. Vi kommer att hålla till i den delen som vetter mot slottet, där Sjöfartshögskolan är idag, men i nybygget som är åt slottet också längst upp på våningsplanet som finns där. Så det kan ju vara bra att känna till om man bosätter sig nu nära för att ha nära till studierna, så får ni tänka på att studierna flyttar sig så småningom. I övrigt så är det som så att 99% av all undervisning kommer ni att ha här på Kalmar Nyckel fram till dess. Det kan finnas något informationspass eller någonting som ligger på biblioteket som är borta vid Västergård typ. Men i de flesta fall så är ni här ute på Kalmar Nyckel.
bra att känna till är att det är rökförbud på stora delar. Det finns specifika platser där man får röka om man har det behovet. Man får absolut inte röka på innergården. Och sen är det ett antal platser markerade här där rökning är tillåten. Så det ber vi er respektera. Det finns också, för er som kommer med bil ut hit, så finns det ett antal parkeringar. Nu, om det är första gången ni är här idag, så kanske ni har ställt er på den här röda parkeringen som är det första man ser när man svänger in på området. Det är en avgiftsbelagd parkering och där vill ni nog inte stå under hela er studietid, då blir det dyrt. Bra att veta är att alla de här blåa platserna här, det är gratis parkeringar än så länge i alla fall, som ni kan använda er av. Och är det fullt på de här, vilket det blir ibland när det är evenemang här ute, så finns den här stora blå parkeringen, en grusparkering bakom studentboendena eller hotelldelen och studentboendena där borta. Man kan köra bort om man vill. Ni kommer att få tillgång till allt kursmaterial webbaserat via våra kursportaler och kurswebbplatser. För er som läser utbildningarna här så är det lite speciellt, för vi har ett eget system som inte är supporterat direkt centralt av universitetet. Universitetet använder ett system som heter Moodle som ni kan stöta på i en och annan kurs. Men i många fall, speciellt nu i början, så kommer ni att använda ett väldigt enkelt system som heter CoursePress, som egentligen är en... det är helt enkelt bara ett sätt att ge er information, en enkla webbsida där ni kan ta del av informationen. Och sen använder vi mycket andra system. När det kommer till programmering så använder vi till exempel Git och GitHub för att hantera programkod. Vi kommer gå igenom allt det här och andra system som lämpar sig bättre. Till exempel för att streama föreläsningar använder vi YouTube istället för att köra på det inbyggda, för att vi har helt enkelt kortare fördröjning på YouTube än vad vi skulle ha om vi streamade via LNU:s streamingserver, där vi har en minuts fördröjning, och det funkar inte riktigt. Här har vi några sekunder istället då. Oavsett vilka kurser ni läser så har ni alltid en ingång. Ni kan alltid gå till LNUS student, och när ni är registrerade på kurserna så får ni upp länkar till era kurser där, så kan ni bara klicka vidare där. Och då, är det Moodle så kommer ni in i Moodle, är det CoursePress kommer ni direkt in i CoursePress. Det brukar inte, jag tror inte det har ställt till några större problem. Nu tittar jag på er som går i tvåan och trean här. Nej, jag tror inte det. Spik sitter ju på första raden, snyggt och prydligt och rött. Och de har ju en introduktion som började förra veckan och fortsätter denna veckan. Hand upp, hur många har varit med under förra veckan? Ganska många. Men det finns nästan hälften som kanske inte har varit med. Jag ska ge Spiket en möjlighet att presentera lite er verksamhet och vad som händer. Är det William som tar? Du får den. Tack så mycket. Hej allihopa! Vi skojade lite förra året om att fan, UDM, de är ju skitfå i år. Det kanske blir dubbla nästa år. Och så har det varit i två års tid nu. Och nu är ni nästan lika många som VP. Det är skitkul att se, tycker jag. Jag är representant för både styrelse, stab och sexmästeriet. Vi anordnar de här festerna och introduktionen som har varit nu i den senaste veckan, som många av er på första raden har varit på. Någonting som är bra att ta upp är att vi har en paraplyorganisation som heter Linnéstudenterna, som är skitbra att gå med i. De har även någonting som kallas för nollfriden, som vi måste följa. Och nollfriden innebär att vi får inte hetsa till alkohol, och vi får inte heller inleda någon sexuell relation med någon av de nya studenterna på Linnéuniversitetet. Det betyder att man får komma nykter till alla event. Det är helt okej att dricka vatten om man vill. Man får dricka alkohol om man vill. Men vi har ett ansvar för er att ni ska ha en bra introduktion här och lära känna varandra. Vi ska inte supa ner er som man gör på gymnasiet, deras nollningar och sånt. Utan ni är här för att ha kul och lära känna varandra, helt enkelt. Idag kommer vi ha lite båtrace i Kalmarsundsparken mot våra ärkefiender som är KNAS, naturvetarna. De har vita overaller på sig, vi har röda, Kalmars snyggaste färg för övrigt. Fest på Nyckens innergård som Johan visade i bilden där, så är det liksom... Vart är vi någonstans nu? Där borta blir det. På innergården där har vi abonnerat
Den är lite framflyttad dock för att vi ska bygga och riva en scen på både båtracer och sen när vi kommer tillbaka. Så den är framflyttad till 9-tiden sådär. Vi ska uppdatera vårt event. På tisdag så är det Linnéstudenterna som håller i brännboll. Då spelar vi mot alla andra föreningarna. Lambda, Sjöfartsverket eller Sjöfarterna. De vinner varenda jävla år. I år har vi haft en ganska bra streak faktiskt, vi i Lilla Spik. Vi har vunnit ett och annat evenemang och kom tvåa när vi körde en sexkamp mot de andra föreningarna. På onsdag är det pubrunda. Man får dricka vatten, man får dricka läsk. Inga problem. Och så slutar de med en kårkväll på Sandras. Kårkvällar är en dans- och festkväll för alla föreningar. Och de är lite att rekommendera att gå på för att man kan lära känna alla andra program och sådär. Sen pratade Johan om passerkort. Vi tänker försöka dra ihop någonting där vi tillsammans kan gå och fixa passerkort tillsammans. För er som inte hittar eller inte har fixat. Är det någon som har någon fråga, tänker jag? Passerkort. När vi kommer gå och fixa passerkort, menar du? Jag vet inte riktigt hur ert schema ser ut. När slutar ni idag? 3-4 där någon gång. Jag tänker så här att faddrarna får plocka upp er lite. Det är alla de här. Kan inte ni ställa upp och vinka lite snällt? Så där. Alla med röda tröjor är faddrar. Alla med svarta tröjor är lite viktigare personer. Men alla med overaller, såna här mackapärer, kan ni fråga om hjälp. Alla. Spelar ingen roll vilken färg. Jag tänker att vi kanske har lite tajt med tid, så jag är klar. Ni får jättegärna svänga förbi kontoret, både Leitet och Morgan, så kan ni få se hur vi sitter. Köpa medlemskap, köpa en slips och sen så kan ni få med på introduktionen. Tack! Bra! Ja, men då har ni ju stenkoll på det. Och jag tycker jag häng på. Jag vet, när jag kom hit och plugga så var jag lite äldre än alla andra och sådär. Och tänker man bara, nej men det där är nog inget för mig. Men det är det. Det är bara att hänga på. Det passar alla. Bara kör. Har vi någon från Linnéstudenterna här som har maskerat sig i publiken? Nej, jag misstänkte det. De skulle nämligen komma. Linnéstudenterna är den studentkårs, alltså det är studentkåren för som på något sätt, man kan väl säga att Spik är ju en indirekt någon form av del av det, fast närmare studenterna så att säga. Men studentkåren kan ju hjälpa till med alla möjliga studenttekniska frågor. Om man har problem med någonting, om man tycker att man har blivit orättvist behandlad, så kan man vända sig till Linnéstudenterna. Om man jämför med arbetslivet så är det väl här motsvarande facket, kan man säga på något sätt. Alltså att någon form av stödorganisation för er som studenter. Och de vill givetvis också att ni blir medlemmar hos dem. Jag tror att det kan finnas lite olika tariffer om man är campusstudent eller distansstudent. Men det kan ni kolla själva på Linnéstudenternas hemsida. Ni kommer säkert att stöta på dem där på lite olika mässor och sådär. Jag vågar inte säga för mycket, för jag har helt enkelt inte läst på eftersom de skulle vara här. Då så börjar vi faktiskt hamna någorlunda i rätt tid. Men jag vill ha Britt-Marie också. Varför har jag missat det? Britt-Marie från Studenthälsan ska få säga några ord också. Jag har ju till och med en presentation för dig. Har du tagit dit den? Ja. Ska jag bara hitta den. Och då ska jag köra med den här då. Då får du styra med den, precis. Och sen nära micken gärna. Ja. Jag vill också säga välkomna till 3 spännande, utvecklande år. Och Dina sa att det kanske kan gå som på räls. Och det tänkte jag också, att det är väl så man skulle vilja att det blir. Men som ni vet, när man ska ut och resa så kommer det alltid hända saker. Och man vet inte riktigt vad som kommer hända. Så därför så kommer jag presentera vår verksamhet. För mycket kan man klara själv, eller med hjälp av kamrater eller med lärare. Men ibland behöver man någon utomstående. Och en stor del av vår verksamhet bygger på samtalskontakt. Jag kommer att berätta lite mer. Sen har vi också hälsosamtal och livstidsfrågor. Ni kanske har bekymmer med sömnen, med maten. Ni kanske tycker att ni dricker för mycket. Det är också en anledning till att man kan söka hjälp.
Vi har kurser och grupper. Det kostar ingenting att ha kontakt med oss. Och vi har tystnadsplikt. Det som ni säger kan vi inte berätta för någon annan, med mindre än ni har gett medgivande till det. Ibland är det så att det är lärare som ringer. Så om ni pratar med en lärare och de frågar, ska vi ta kontakt med studenthälsan? Så kan de ringa upp och så kan vi boka en tid. Och ni behöver inte säga någonting av vilken anledning ni vill träffa mig eller min kollega när ni ringer. Utan det tar vi när vi träffas. Vi sitter på Falken. Falken är ett hus som ligger mitt emot universitetsbiblioteket. Ni kommer säkert ha ni varit där redan kanske. Förra veckan. Men det kanske är några som behöver veta vad det är den här veckan också. Men biblioteket brukar de flesta komma till någon gång. Och vet ni inte var vi sitter så berättar vi. Vanliga sökorsaker. Stress är en väldigt vanlig orsak. Men också oro och ångest. Nedstämdhet och depression. Relationsproblem. Problem med kurskamrater. Gruppkamrater. Med partner. Med föräldrar. Eller vad det kan vara för någonting. Också vanliga anledningar till att man söker hjälp. Koncentrationssvårigheter och motivationssvårigheter. Man kan börja fundera på varför läser jag det här och hur ska jag göra det jag egentligen vill. Och dåligt självförtroende. Ni har ju chansen här när ni börjar läsa att bli en ny person. För de flesta är det så att ingen känner det här. Men man kan ha bagaget, erfarenheter som gör att man kanske drar sig undan. Så det kan vara också en anledning. Hur ska jag göra för att bli den där jag faktiskt vill vara? Det bästa är att boka tid. Det går bra att ringa. De flesta mejlar. Och det är samma om ni som är distans. Mejla om ni vill ha en kontakt med oss. Skriv inte för mycket. För vi har ingen rådgivning på mejl. Utan vill ni prata så berätta ni mer när ni ringer. Och vi ringer gärna upp er. Vi har också kurser och grupper. Och de är bara på campus tyvärr. Och i de flesta grupper så sitter det någon så här och tänker. Jag vet inte om jag ska fortsätta den här utbildningen. För muntliga presentationer är det värsta jag vet. Hoppa inte av utbildningen utan att ta kontakt med oss. Vi har våga tala grupp, men man kan också få hjälp individuellt. Och våga tala grupp är det absolut bästa sättet. För då är det andra som också är livrädda för muntlig presentation. Det är ingen presentationsteknik för att man ska bli lite bättre, utan det handlar ju om att hantera det där med ångesten. Lyckas med dina studier. Där håller vi en uppskjuta föreläsning. Många har ju varit vana att det är så pass enkelt med studierna så att det räcker med att man läser kvällen innan. Men det räcker inte nu. Och många av er är inte vana vid att anstränga er så att när det blir lite motigt så gör man gärna något annat. Och så tänker man, imorgon ska jag läsa lite bättre. Det här kan vara en föreläsning för er. Och i våga lyckas med studier, då finns också en våga tala föreläsning och en stresshanteringsföreläsning. Yoga har vi som stressreducering. Många av er kanske känner att ni är väldigt stela och det där med yoga har ni aldrig varit med om. Det här är under 4 veckor och det är min kollega som håller i det. Hon är yogainstruktör. Och hon kan också visa hur ni ska göra saker på rätt sätt. Och det kanske går någon annanstans som man upptäcker att nej, det gör ont efteråt. Och det är faktiskt rätt många killar som går på det. Det finns, och det kan man anmäla sig
och jag måste kontakta min kollega, men jag kommer visa det längre fram. Också stresshantering i form av mindfulness. Och så finns det ett träningsprojekt eller träningsgrupp. Klockan 7 på morgonen till klockan 8, 2 dagar i veckan, är man ute och tränar utomhus. Man bör kunna springa 3 kilometer för att orka med det här. Det är ett väldigt bra sätt att komma upp på morgonen, få dagsljus. För får man dagsljus på förmiddagen, då startar den här melatoninen som gör att ni sover bättre på kvällen. Så det är ett väldigt bra sätt att få god sömn. Och så lär man känna människor från hela världen. För det är rätt så mycket utbytesstudenter som är i de här grupperna. Så mycket av det här sker på engelska också. Sen kommer vi starta en ny grej här i höst. En uppskjuta grupp. För det här med uppskjuta beteende, det räcker ju inte med en föreläsning för de flesta. Det händer inte så mycket. Utan här är det att verkligen bestämma sig. Nu vill jag göra förändringar. Men jag behöver inte göra så stora förändringar. Men de förändringarna jag gör, de vill hålla fast vid. Och i den här gruppen måste man göra det man har bestämt sig för. För annars åker man ut i gruppen. Och då får man inte komma tillbaka efter en termin. Det här är någonting som man har kört i Holland under många år. Och som man har sett att det är väldigt verksamt. Sen på vår hemsida finns det också hjälp till självhjälp. Nu ska vi... Ja, klicka där. Och sen tänkte jag att vi skulle gå in på vilka vi är. Ska jag skrolla ner lite? Personal Kalmar. Här har vi då min kollega Gunilla och jag. Och sen har vi, skrolla lite till, så har vi Maria. Det är hon som har vågat tala kursen. Så henne tar man kontakt med om man vill anmäla sig till den. Och annat är det så att man hör av sig till Gunilla eller mig och så... Brukar vi byta eller vi ser till att vi har lite jämn fördelning av arbetsbelastning. Så man vet inte om det är den man skriver till som man kommer till. Om det inte är så att man vill uttrycka att jag vill just komma till dig. Då. Och tar man kontakt med oss så svarar vi inom en dag. Och man får en tid inom en vecka. Bekanta med den här sidan, för här finns det bara kurser och grupper, här finns lite självhjälp och här finns också, om ni behöver ta kontakt med sjukvården, hur man gör. Och det här med att välja vilken vårdcentral man ska ha som sin vårdcentral. Ja, jag tror vi är nöjda så. Får du klicka tillbaka? Ni får klicka tillbaka. Ja, och det, Tina visade ju den här sidan så lyckas med mina studier. Man måste göra en anmälan till de här kurserna, eller de här föreläsningarna. De börjar den, jag tror det var 12 eller 13 september. Och sen är det nästan 2 föreläsningar per dag. Så ge er chansen att få en bra studiestart till att gå på de föreläsningarna. Då tar vi nästa. Vi på Studenthälsan vill också att ni ska ha en god sexuell hälsa. Både för egen del och när det gäller er partner. Så vi vill att ni använder kondom när det är nya relationer. Och därför så finns det lite kondomer på Studenthälsa. Det är inte för en årsförbrukning, men om man vill prova någon ny sort eller så. Nästa. Det finns också en studentförening som heter P6. Jag vet inte om det är någon som har träffat på dem. Ja, förra tisdagen när det var när varannan vatten så var de på plats. Tycker man att det här är någonting som man själv skulle vilja gå med i så ta kontakt med P6. Nästa. Om du är sjuk så vet ni de flesta redan att kolla på 1177s hemsida, ring 1177 och rådgör med dem om de tycker att ni ska
söka upp sjukvården. De kan hjälpa er att koppla till vårdcentralen. Och är det så att ni inte är skrivna här så kan ni bara få akut sjukvård. Inte så att man vill att man har några små prickar och de vill titta på den, eller en uppföljning av medicin eller så. Så jag funderar på, ska jag ha min sjukvård här eller ska jag ha den hemma där jag bor? Ja, vi kan ta nästa. Ja, du kan trycka det. Just det, är jag som skriver till det. Just det. Tre saker att tänka på som student. Blir ni sjuka så ska ni sjukanmäla er till Försäkringskassan. Och det är för att är man bara sjuk ett par dagar så har det inte någon betydelse. Men om det visar sig att det blir lite längre tid, så ser sen Försäkringskassan skickat ett meddelande till CSN, och då ser CSN att ni har varit sjuka, och då kan de ta hänsyn till det när det gäller era studiemedel nästa år om ni inte får riktigt tillräckligt med poäng. Och skulle det vara så att ni blir sjuka på ett sätt som gör att ni blir sjuka under 2 månader, så är det så att CSN skriver av er studiemedelsskuld för den andra månaden. Alltså efter 31 dagar behöver inte ni betala tillbaka er studiemedelsskuld. För ni får fortsätta studiemedel när ni är sjukskrivna. Men är ni helt sjukskrivna så får ni helt studiemedel. Är ni halvt sjukskrivna får ni halvt studiemedel. Och det kan man ju inte riktigt leva på, ett halvt studiemedel. Så om läkaren vill sjukskriva er halvt, säger att det går inte, jag är student. Och säger de då att, ja det fattar jag inte. Men då kan ni be dem att de ringer till mig, så kan jag förklara varför. Det är det ena. Och jag träffar också många studenter som kämpar på fast de inte kan läsa. Huvudet funkar inte riktigt. Man kanske är nedstämd som gör att man inte kan läsa. Och så kämpar man på och så kämpar man på. Och så kommer man ett år senare och berättar för mig att hur det var. Och så vill man ha ett intyg. Men jag kan inte intyga hur det var förra året. Jag kan bara intyga att om jag har haft kontakt med er under året. Och av vilken anledning. Och att det kan vara en anledning till att CSN kan ta hänsyn till att ni inte riktigt klarar så många poäng som ni skulle. Men CSN vill också att om man har problem, att man gör någonting åt sina problem. För det är också viktigt när de gör sin bedömning. Är det någon som bara sökt studiemedel för en termin? Bra att ni har sökt för 2 terminer. För det, söker man för 2 terminer så tittar CSN nästa höst hur många poäng ni har klarat. Och göra en bedömning om ni kommer få fortsätta studiemedel. Har man bara sökt för en termin så har de gjort en bedömning efter en termin. Så sök alltid för 2 terminer. Och ingen av er kommer veta hur mycket ni kommer utvecklas under de här åren. Det som kommer avgöra hur mycket ni utvecklas, det är inte hur intelligenta ni är. Utan det är hur ni hanterar motgångar. Så jag skulle vilja att ni funderar på vilka strategier ni använder när ni hamnar i svårighet eller motgångar. Och titta inom det området som ni gillar, ert fritidsintresse. För där kanske ni hanterar motgångar på ett helt annat sätt än när det gäller studierna. Skriv gärna ner hur var det när jag började med det här fritidsintresset eller den här hobbyn. Kanske att ni spela fotboll, eller ni kanske spelar något instrument, eller ni kanske har något husdjur, någon hund eller dataspelare, precis vad som helst. Hur var det när jag började? Vilka svårigheter var det och hur gjorde jag då? Vilka svårigheter hamnar jag idag och hur gör jag då? För ju fler strategier ni har, desto bättre. Och dela med er av varandra hur ni gör när ni hamnar i någonting som är svårt. Vill man få lite hjälp på vägen så kan man också gå in på vår Facebook-sida. Förutom att
de här kurserna, grupperna finns där, så finns det också, vi har TED-talksföreläsningar, vi har tidningsartiklar och vi har också en blogg som är som lite hjälp att hantera livet som ung människa, men också som människa i största allmänhet. Och då, jag vet inte hur många av er som är bekanta med TED-talks. Är det någon? Tittar ni på dem ofta? Ja. Men vi försöker hitta sånt som vi tänker är bra för, som handlar om psykisk hälsa främst. Men även det här att fatta beslut och annat sånt som kan vara lite besvärligt. Lycka till i livet och mera studier. Tack för mig. Så, då var det. Tack så mycket. Och jag vill också bara tillägga där att det är jättebra om ni sjukskriver er, att ni också meddelar kursansvarig och programansvarig det, så att vi vet om det också. Annars kan det bli lite lustiga situationer av det. Så att meddela gärna er kursansvariga. Vi ska börja runda av här nu.